Yes, då är vi på väg till crossbanan. Käka frukost, käka 3 deciliter havregrynsgröt. Lyxa till det med äggvitor och grejer. Alltså det är, jag går ju fortfarande på diet då, det är bantartäring. Så att, ja, fy fan. Men jag slevar i mig, åt som en riktig jävla Gunde Svan idag. Så får vi se. Jag tror ni jag klarar ett varv utan att köra omkull och bryta bena. Mm. Så det blir intressant. Nu ska vi se hur det här går då. Hittar den rätt den här kanske? Kommer säkert flyga av. Fan vad jobbigt då. Jag upptäckte att mitt gashandtag lossnade. Så jag höll på att köra igen mig, va? Fan vad jobbigt. Det var jävligt kul, men jag höll på att dö. Du som köpte eller sålde krossen till mig, din lilla jävel, hade tattarmäckat ihop det här handtaget. Ja, du får skicka ett nytt till mig. Så, nu har jag fått superlim av en kille. Så jag har limmat handtaget. Vi får se om det håller. Fy fan vad slut det är i armarna alltså. Jag kommer att köra omkull snart tror jag. Nej! Jag fick kärringstopp! Det här är så
gott. Det är bra. Det är så fint. Jag kanske blir smal nu när jag håller på med det här. Om ni ser det, men jävla vilken pump man får i armarna. Åh, jag är helt slut. Fy fan vad jobbigt det var. Jag är nöjd, jag har inte kört i kul en annan gång. Fy fan, men jag undrar hur min dampare mår. Jag slog i bött flera gånger kände jag. Jag är för fet. Jag är tur att jag går på en diet nu så att jag kanske blir smal och snäll mot motorcykeln. Mm. Jag är lite besviken på mig själv för att jag inte kört i kul en enda gång. Och det var så tecken på att jag är feg som fan. Gammal, feg och fet. Jag har aldrig kört cross på crossbana och jag har aldrig hoppat i hela mitt liv. Och jag är nöjd ändå faktiskt. Det gick rätt bra. Jag tog alla hopp, tror jag. Eller vad det betyder om man tar ett hopp, men om man flyger hela vägen liksom. Så tror jag man har tagit alla hopp. Och det gjorde jag. Och det var jätteläskigt. Men det, eller ja, man hinner inte tänka så mycket. För det går ju så fort så när man väl är uppe i luften. Då är det bara att, ja, då är det liksom inte så mycket att göra. Det läskigaste tyckte jag var, det var när man åkte upp så här. Och så när det gick skett ner. Vi var ju så jävla höjdrädd. Så att jag liksom, när jag skulle åka ner så bara, då trodde jag att jag skulle dö typ. Jag är så jävla höjdrädd. Usch. Fan, men att flyga i ett hopp så här var inga problem för att man hinner liksom inte tänka ens att, att man kör som fan mot hoppet så hinner man liksom inte se. Sen när du är i luften då är det liksom, ja, då måste man koncentrera sig på att landa bara. Så då hinner man inte vara rädd, inte jag i alla fall. Jag är ganska tuff så att jag är inte rädd på någonting egentligen. Det var jobbigt. Men nästa gång ska jag inte köra med träningsverk i biceps. Hur fan ont jag har i armarna. Usch. Och ja, nej, men det var väl kul. Jag kände att jag var lite tung. Dämparen slog liksom i bött några gånger. Jag vet inte vad det beror på. Om man kanske kan ställa det. Eller om man behöver bli smal. Åh, nu ska jag åka och äta något. Och vad tror ni jag ska äta då? Jo, Det blir ju... Det blir riktigt gourmetmat nu när jag har varit så duktig kyrkrös. Det blir ris och kyckling. Godaste maten, va? Ja. Jodå. Jag undrar om det här räknas som ett träningspass förresten. Alltså, inte liksom så, men undrar hur mycket kalorier man bränner. Det är ju ganska jobbigt. Jag trodde det skulle vara jobbigare. Jag blev trött så här liksom, typ första, andra varvet blev jag trött i armarna. Sen så när jag hade åkt så här, jag var bara fortsatt att nöta. Jag tänkte liksom, jag bara kör. Så körde jag typ 10 varv. Och då liksom så här så blev jag, då försvann typ mjölksyran i armarna. På något sätt. Då låg jag inte och hela tiden, utan jag kör ju lugnt liksom. Och bara hoppa lite så här. Det tyckte jag var kul. Det är väl det roligaste, tror jag. Men jag vet inte. Det kändes som att det här, jag hoppas inte det här är den roligaste crossbanan som finns. För att
Jag tyckte inte det var jätteroligt faktiskt. Nej. Men det var kul. Det är nog roligare när man åker med fler. När man åker med folk man känner. Nu åkte jag ju runt till själv och åkte jagade någon liten 80 kubiker. Det var det för idag. Nu ska jag åka och tvätta krossen. Det är jävligt viktigt. Så att det inte gror in i mig så här skit. Jag har ingen aning. Det var någon som man måste ha plugg. Har du filterplugg och avgasplugg? Jag har ingen aning. Jag kör i vatten. Jag häller i vatten i avgasrör och allting. Ja. Jag står med vattenkanna och häller i. Så att det finns ordentligt. Men vi är ju inte snåle. Det ska vara ordentligt med... Jag fyller ju på, det ser fullt överallt. Nu ska vi åka och ställa in den här jävla krossen. Ställ in den bredvid skotern och de får prata med varandra. Det var länge sedan de umgicks nu. Ah, jag orkar knappt lyfta den här nu. Det är så jävla trött i armarna. Jag måste fästa mot cykel. Förresten, det var där i luftfiltret sa. Jag fick man inte skola vatten, sa han. Aha. Nej, vad fan, det är lika bra att ta med sig lillpojken så den också får bli ren inför vintern. Det är ju lite bös här. Det är lika bra att ge den här lilla jäveln med lite vatten också. Har ni sett här då? Det finns en panikknapp. Det är bra om man får panik. Hej då, macken!